Ja, då har jag fått med mig matchens lirare Tator Einarsson. Stor vinst idag. Det måste kännas skönt att spela idag. Ja, det känns alltid bra att, att vinna. Och det är så, det som vi jobbar för. Och idag, bara sån, det gick allt gick bra. Alla skott, spelet kändes bra, försvaret var riktigt bra och målvakterna duktiga i målet. Och när alla gör sitt jobb, då vinner man. Har det känts något speciellt på träningarna inför, eller det är bara så att den här dagen var bara, det bara funkade? Nej, inte som jag har känt någonting som ovanligt från andra träningar, men det är bara alla gör sitt jobb och sen kommer sådana dagar som allt smäller och ja, alla gör mycket mål och vad får du själv för känslor? Du fick göra 7 mål idag och det lossnade lite grann för egen del. Vad tänker du kring din egen prestation? Ja, sån, jag hittade skottar men igen. Den har inte varit riktigt på plats nu i början. Men sån, också så att säga att vi har vunnit alla matcher och även om jag har inte riktigt hittat min skottarm som jag hörde någonstans, så jag har 16 mål i första 6 matcherna och nu gör jag 7. Så att det är bra att känna att man behöver inte alltid göra 10 mål för att vinna. Men jag har så bra lag medspelare och det känns bra att veta att de som have my back. Ja, det måste vara en härlig känsla att få och inte minst ha med sig nu till Tyskland. Ni ska åka till Berlin. Vad är dina första tankar kring det? Det är bara roligt att få att åka till Europa och prova sig mot de bästa lagarna i världen och se vad vi står på riktigt. Och vi har målat att vinna alla matcher som vi spelar och jag tror det är en match som vi kan vinna om vi spelar riktigt bra och det är så planet då. Med tanke på dagens match så måste det kännas bra att ha den i ryggen när ni åker dit i alla fall. Ja, absolut. Det är så. Alltid bra att spela bra och då känner man sig bra. Hoppas vi att vi får se att du förtjänar dig bra även på tisdag. Lycka till. Tack så mycket.